Hejsan! Idag tänkte jag göra en mix av en Art Journal-sida och en mixed media layout. Vintage, manligt, sådär. Jag ska täcka mitt papper. Så därför valde jag mer kvalitet än färg. Och det är då denna här. Paint On, multiteknik. Som jag har skurit till. I storlek är det nog 18x24. I alla fall passar det i en sån här liten ram. Tänkte jag använda. Sen har jag ett papper från Cartograph Collection. Som jag tänkte använda den sidan. Så jag börjar med att limma ner den med Liquitex matte gel. Och sen kommer jag till att ta ett lager clear gesso ovanpå. Jag låter som vanligt er lyssna på lite musik medan jag skapar min sida. Då startar jag.